Det här är Tea Party. Välkommen till Tea Party, programmet för oss som älskar att snacka om, titta på och framförallt spela golf. Och lilla jag är här med ett nyhetssvep och det är tur att vi sänder måndag, onsdag, fredag. För att det är mycket nyheter. Glada nyheter för svensk del. För att om vi börjar med PGA Championship så släpptes det spikade startfältet. Och Jesper Svensson, Tim Widing som vunnit två raka på conferi och Alexander Björk bjöds in av PGA Championship. Det innebär att vi har hela sju svenska till start i medion som är kommande vecka, alltså efter denna helgen. Och det sänds av play som ni ser här. Det är Ludvig Åberg, Vincent Norman, Alex Norén, Sebastian Söderberg, klara sen tidigare. Och så då lades det till Jesper Svensson, Alexander Björk och Tim Widing. Valhalla Golf Club, Kentucky. Så det blir alltså en hemmamajor för dubbel PGA-vinnaren Justin Thomas. Denna vecka däremot så är det dags för Wells Fargo Championship. Det är signaturtävling på PGA-touren. Det innebär att det är 20 miljoner dollar i prispotten. Det innebär att världens bästa spelare är där. I topp 20 så är det bara fyra spelare som saknas så att Rory där, William Clark kommer, Hovland kommer, Max Oma med flera där. Men tyvärr så kommer inte ettan och tvåan från Masters. För så här skrev Ludde Åberg i tisdags på sina sociala medier. Uh, I'm reaching out to you uh, to let you all know that I'm going to have to with till Wells Fargo Championship. Han ser mycket fram emot att spela tävlingen och eh, han har ett litet knäproblem. Han eh, verkar lugn inför nästa vecka, men efter att konsulterat läkare så drar han sig alltså ur veckans tävling. Detta gör då att Alex Norén blir ensam svensk i, eh, på eh, Quail Hollow i Wells Fargo. Men det är inte bara tvåan från Masters. Utan det är även ettan från Masters här efter players vinsten och anledningen har ni på hans vänstra sida vår högra. Det är ju frun Meredith. Det börjar bli dags för nedkomst och denna vecka drar han sig helt enkelt ur. Jag lovar att bebisen inte kommer komma denna veckan heller. Så står han på PJ Championship. Ja nu leder du, hur ska jag göra nu? Men Wells Fargo Championship. Det är lite tråkigt för PGA-touren att ett och tvåan från Masters inte är med. Problemen fortsätter. Men PGA Championship, årets andra major, då är alla samlade igen och det kommer bli hur coolt som helst. Sju livgolfare också för övrigt i det startfältet. Mitt fantasylag då, i Wells Fargo Championship. Jag har gått lite på formen som är där just nu. Wyndham Clark, Max Homa, Rory McIlroy. Framförallt Wyndham Clark och Rory McIlroy slår ju väldigt långt. Det handlar ju om att spela sig i läge och ändå vara ganska rak. Det tror jag de här två killarna är. Max Homer ballstriker, och går alltid hem på Quail Hollow. Sahif Tegala är ju faktiskt världstolva. Har ju spelat ganska bra. Så han får vara med i min start 4. Sen petar in Cameron Young för att han är långslående, Sandard är också ganska lång och steady och placerat sig otroligt bra. Har ju hur många topp 10 som helst i år. Och därför så tycker jag att han har hemma på bänken i ett fantasylag. Sparar vi prickarna på Ludvig Åberg och Scottie Scheffler den här veckan. Det kanske kan vara bra. Wyndham Clark tog jag med. Mm. Jo, men det kanske finns en soft spot för honom. För nu har han ju hastigt och lustigt lagkompis med Ludvig Åberg. För att i veckan så släpptes också det sista laget i TGL. Ni vet TGL, den digitala inomhusligan som skulle haft eh, premiär i januari 2024 men där SoFi Center i Florida eh, blåste ner och man sköt upp starten till 7 januari 2025 är det nu satt. Och sista laget har Ludde Åberg i sig och Windham Clark då som, som sagt. Eh, för att jag har en liten soft spot för honom nu plötsligt. Eh, <laughs> Min Willie mycket, mycket färgstark och Shane Lowrys ett riktigt härligt lag. Kopplingen till San Francisco lite mer oklar. Det är stora ekonomiska muskler bakom det här laget också, men dessutom Eh, Några som, eh, de är de inte så fattiga de heller, NBA-stjärnorna. Men Golden State Warriors-stjärnorna The Splash Brothers, alltså Clay Thompson och Stephen Curry. Och Andre Iguala är också med bakom det här laget. Så jag, jag sätter en liten, liten femma på att Ludde Åberg kommer att sitta på en Golden State-match längst fram. ha den här hoodien på sig och vinke. Visst var det ganska roligt i lanseringen när man såg Ludde i en hoodie? det tänkte jag, vänta han signat för ett klädmärke, vad händer med Adidas? Kommer de sälja mer hoodies, The Bay Club, än vad folk kommer att titta på TGL? Det är också någonting som man inte kan betta på, men vi kan diskutera det i smågrupper. Men, god vänner, vi har ju vårgolfen. Man har så mycket förväntningar som man kanske inte ska ha. Det är så kul och det är liksom vårt lilla kosläpp det här. Men vi påminns också om att vi hatar golf för att det går så dåligt. Fast det är också därför vi älskar det. Hatar du golf? fast älskade. men vill älska det lite mer. Alltså, du vill helt enkelt att det ska gå lite bättre. Vad ska du då göra nu under vårgolfen? golfen? Det ska fredagens avsnitt handla om. Med nyheter, men då är det någonting som ska ske här i Tea Party. Eh, vi har jobbat ihop med Titleist under nästan alla år som jag gjort programmet. Jag tror alla och eh, de släppte det här på sociala medier för att nu ska prova ett X left dash som de heter, alltså med det här lilla minusstrecket före på x Den ska nu släppas på lite bredare front och då gjorde de här grafiskt presenterade eh, vilken boll man ska välja om man vill ha högre eller lägre bollflykt med drivern. Järnspinnet, om det ska vara mer högre eller lägre och hur mjuk känslan ska vara runt green. Och då tyckte jag det här grafiskt var ganska bra presenterat där vi då ser att v är x går ju lite högre, spinner lite mer. Och de är faktiskt lite hårdare. Och det är ju någon sån här med mjuk känsla. Att mjukt tror man är spinn men det är ju tvärtom. För det är det hårda som gör att det spinner. Så att det är därför det ser ut så här grafiskt. Jag tänkte fråga dig om du precis som jag spelar med en boll. Om du vill vara med på en tour level ball fitting på tisdag på kalvfors tillsammans med mig så fall prenumerera på den här Youtube-kanalen. Så skriver du kommentarerna här nere varför just du ska vara med på prova boll. Jag spelar Provet 1 Så jättebra om du är en sån spelare som kan ha lite mer fart och klubba än vad jag har. Än, eller vill ha mer spin Eller har gillar bara känslan när du puttar med en Provet x Som kanske är sugen på en left dash. Det ska vara intressant med en sån spelare kanske. Eh, mina vänner på Titleist vill gärna att du har 15 i handikapp eller bättre. Jag vill gärna att du kan på tisdag kring lunch ungefär. Så prenumerera på den här kanalen och skriv här i kommentarsfältet så drar jag en som hänger med mig. Det här mina vänner var allt för detta nyhetssvep. Ha det så bra. Ha en riktigt härlig Kristi och så ses vi och pratar om din vårgolf på fredag. Hej då!